Så där, nu ska jag berätta lite hur man lägger skingel. Kom med. Du håller så stel, mannen. En hjälm får man alltid i början när man börjar. Väldigt viktig, hörselkåpor. Kan vi köra om? Kastar du den? Hjälmen är inne på bygget. Åh! För glajer. Väldigt bra skydd. Sen får man även... Får man inte. Får man inte handskar? Nej. Handskar är väldigt bra. Då skyddar händerna. Väldigt, väldigt bra att ha det. Hjälm är ett väldigt bra exempel när man är på en byggplats. Kan du se det? Alltså, på riktigt. Jonas, du tar över det här. Du skäms inte nu. Hallå, hallå! Och, nej. Och varför är det bra med skingel? Om man lägger skingel så börjar man alltid med en sån här jämn och fin linje. Jag vet inte om det ens är så. Jag vet inte om det heter. Man ser här. Så ser man att det ser ut som en bikupa liksom. Det är väldigt snyggt det här. Så här. Med bitar. Man lägger den så där. Bilda just det här mönstret och det hållbara sättet. Va? Jag vet inte vad jag snackar om. Okej, hoppas ni lärde er någonting, men...